動きに対して、Bro. Mm-hmm. Okay. Det är de svar du får, men det är bara läkningssvar. Okej. Okay. Just det, men tillbaka till att få läka med det. Därför den är så lång. För den här kan svälja väldigt mycket. Mm. Sen får du byta ut den här. Ja. En och en halv månad kanske. Sådär. Ska du kolla? Fan,